Nej, men gud. Och god morgon på er allesammans från Marbella. Nej men så nice att vara här. Det är inte så varmt dock. Det kanske ser varmare ut än vad det är. Jag tror att det är runt typ 20 grader. Inte mer än så. Jag sitter liksom här i svarta springtights. Det hade jag verkligen inte kunnat gjort om jag satt här för en månad sedan typ. Ja men så det har blivit lite svalare här. Det måste jag verkligen säga. Men det är inte så konstigt, för fan november snart. Men jag skulle säga en bra dag när solen liksom är framme. Nu är det väldigt isigt idag. Men en bra dag när solen skiner, då skulle jag verkligen säga att det är typ så här svensk sommarvärme. Alltså väldigt, väldigt behagligt. Så att jag klagar inte. Jag hade ju dock en liten förhoppning att jag skulle kunna komma hem med en liten bränna. Men nu märkte jag ganska fort att det kommer liksom inte, det kommer inte hända. Men skitsamma, vad lekig. Alltså det är så nice att vara här, herregud. Som nu till exempel så tänkte vi ta oss en liten längre promenad till Puente Romano. Det är typ så 40-50 minuter gång härifrån. Och så tänkte vi hitta något nice brunch/lunchställe. Jag tror jag sa god morgon till er, men det är typ närmare lunch. Carl har varit iväg hela morgonen med sin pappa och fixat någonting med bilen och varit på verkstad och jada jada. Och jag har spelat in samarbeten, så att tiden har liksom flygit iväg. Men nu är han hemma när som helst och då ska vi tillsammans ta en promenad och sätta oss och äta något nice. Okej, så nu när vi börjar gå så är klockan alltså 12:25, så får vi se när vi kommer fram. Jag tror faktiskt att det här kommer ta ett tag. Det står att det ska ta en timme på kartor, men vi får se. Jag tror faktiskt att vi hade kunnat gått en snabbare väg, men vi väljer den längre vägen för att vi tänker att det är så mycket trevligare att gå längs stranden. Så att nu blir det nog en bit, men det blir trevligt. Om ni har följt mina vloggar slaviskt så känner ni igen det här lilla utgymmet. Ja, jag tror jag har filmat när pappa satt på den där någon gång. Juckemaskin! Det här var ju typ skön. Ja. Man har inte en dålig träningsview. Helt okej, helt okej. Nu har vi i alla fall tagit oss till stranden. Så nu ska vi gå här hela vägen längs. Och nu har det blivit klarare också, det blev så varmt. Jag ångrade lite att jag tog springtightsen ändå. Osemannen! Ja just det, jag har ocean glove. Det känns som att det där har dött ut också, men... Okej, okay, we made it. Klockan är så 13:32. Och här ligger Celicioso. Nu ska det dammas. Alltså jag är så hungrig. Vi har verkligen traskat i en timme alltså. Hallå, berätta om dina solbriller. De är ju fett snygga. Var är de ifrån? Nej men snälla och rara. Alltså kolla in den här maten. Det här var liksom värt en timmes promenad. Jag tog alltså en grekisk sallad och sen lite avokado toast. Och sen i den här juicen så var det jordgubb, kiwi, ananas och äpple. Skitfräsch. Och sen Carl här har någon slags varm macka och lite fries. Nej men alltså nu ni hörni, från tv till AV. Åh fy fan vad god. Vi gick alltså ner nu direkt efter brunchen och hittade det här lilla haket på stranden. Så nu sitter vi liksom här i värsta soffan. Tänk att på måndag är det liksom 1 november, här ligger vi. Okej, back home. Jag har tagit en lång dusch, sminkat mig och nu är det dags att fixa håret lite grann. Klockan har hunnit bli 18:03 exakt. Jag känner mig lite stressad för att det blir ju mörkt här nu ganska snabbt. Och jag skulle vilja hinna fota det här mörkbruna setet som vi släpper med Alexa imorgon. Så jag ska fixa mig i ordning nu och sen tvinga ut Carl att ta lite bild upp mig. I det här otroliga setet. Nu blir det här reklam för Alexa. Och så den här varmluftsborst, vad fan heter det? Jag har absolut köpt den på grund av TikTok. Ja, jag har skaffat TikTok, jag också. Jag kunde liksom inte stå emot. Alltså jag har ändå gjort det nu i år, känns det som. Men nu kände jag bara. Man får ju typ så mycket bra liksom tricks och knep och så här skönhetsgrejer och mode liksom tips och... Ja, det finns ju verkligen mer till den där plattformen än vad jag hade trott. Så att nu är man ju
besatt, absolut. Jag lägger inte ut någonting själv dock, och det har jag faktiskt inte planerat på att göra heller. Men jäklar vilken dag vi har haft, alltså skit härlig. Det har varit så nice väder. Och jag är ju typ inte en promenadtjej egentligen. Jag tycker helt ärligt att det är skittråkigt att promenera. Men det är ju ganska mycket trevligare att göra det här än hemma i Sverige. Så jag kunde faktiskt inte klaga idag. Jag njöt varje sekund. Och maten på Celsius så där är ju jättegod som vanligt. Och sen så gick vi ju och hittade något strandhak där och drack en liten drink. Och vi ska faktiskt fortsätta dricka lite drinkar och käka middag idag. När vi är klara och har fotat mig och de här plaggen så ska vi möta upp Karls pappa faktiskt. Jag tror jag nämnde i början av vloggen att han också är här. Karls familj har ju också ställe och hus och allt möjligt här i Spanien. Så att nu är vi här samtidigt då, och då är det klart att vi ska hänga lite grann. Det ska bli skittrevligt. Sara, let's take some pictures, shall we? Det är nu är det färdigjobbat för idag. Nu blir det krök. Fotograf som förtjänar GT. Tycker du inte det var snyggt? Det där är en hårband som jag tvättar, använder när jag tvättar sminke. Det blir lite fördrink här hemma. Och sen så ska vi möta upp Karls pappa på restaurangen. Vi ska käka på Devo Grill heter det. Så jag tror det blir kött och rödvin idag. Och det gör mig glad. Men vaff! Vad gör du? Du har spilt ut halvdrinken på golvet. Malo, jag kommer inte våga vlogga om när vi är med din pappa. Nej, jag kan säkert tycka att du är största tomten. Ja, typ. Det är så stökigt här hemma också. Vi får det här lär vi lösa. Vad är stökigt? Men du ser ju. Det här bordet är alltid stökigt för det är ett avlastningsbord. Men då kan man så komma sig om alla bord. Vi tänker att vi skär upp lite... Också att det såg ut som så en tampon. Vi tänker att vi skär upp lite fouet. Och så lite, jag gillar dock inte fett. Alltså det är en av de sakerna som jag verkligen inte har fastnat för än. Men, och lite typ manchego vet jag att vi har kvar. Kanske lite oliver. Det är ju så mycket godare att dricka när man har någon mat till. Okej, kolla in det här, så här blev det. Lite fouet, lite skinka, ost, kex, självklart, pepinos, godast jag vet. Salt och vinägerchips, GT. Det hade ju kanske varit godare med rödvin, men jag tror vi kommer dricka det ikväll. Så att det här blir toppen. Kastning. Vart ska vi? Ronda. Okej, hörni, ny dag och nya äventyr här i Marbella. Middagen igår var skittrevlig. God mat, gott vin, gott sällskap. 10 av 10. Och Karls pappa tipsade faktiskt oss på middagen igår om att åka till ett ställe som heter Ronda. Så det är dit vi ska nu helt enkelt. Och när jag googlar Ronda, alltså jag var ju lite så här skeptisk för att jag, vi har ju inte så många dagar här och jag är inte så äventyrlig av mig. Jag, som jag hade fått bestämma så hade vi mest liksom suttit på beachclubs och pimplat vin typ. Men därför är det bra att jag är tillsammans med Karl, för han är lite mer, det är lite mer action i han liksom. Så när jag googlade så fick jag i alla fall fram Ronda, en dagsutflykt till världsarvet Ronda utanför Marbella kan passa den som vill komma bort från myllret. Det är ju inte jag då, men idag är det. Det är en av Spaniens äldsta städer och du hittar den 750 meter över vattenytan på en platå som är delad på mitten av ravinen El Tayo. Det är en mysig stad med sevärdheter, restauranger och barer att besöka. Det verkar jävligt coolt. Så att ja, vi ska åka upp lite upptäcktsfärd, lite äventyr. Ingen av oss har varit där tidigare, vi får se hur det ser ut och vad som händer. Vi får se vart vi hamnar, ni får i alla fall hänga med på första parkett. Come along. Vill du käpa eller? Ja, 100%. Alltså den här bilden så får jag älskar den. Okej hörni, we made it till Ronda. Och alltså bilvägen hit var ju helt sinnessjuk. Jag tror jag filmade en del. Alltså, och nu, vi kom ju hit i ganska bra tid till lunch. Klockan har blivit 1:30 så vi är riktigt hungriga. Jag frågade faktiskt er på min Instagram
vad man inte fick missa här i Ronda. Och då fick jag ett svar som blev typ så här: det är ett jättefint ställe, men restaurangerna är liksom inte tipptopp. Men så är det ju oftast på sådana här ställen, och det köper vi. Men vi har i alla fall beställt in 2 Aperol Spritz nu och lite typ ostar och Iberian ham, och det kommer säkert bli skitbra. Man kan ju inte riktigt klaga när det här liksom är ens lunch. En vanlig onsdag i livet liksom. Alltså jag hade liksom kunnat äta bara det här till lunch. Vitt bröd, olivolja, salt och peppar alltså. Glasspaus här på torget innan vi måste ju be oss hem snart, för jag är ju lansering klockan 18. Okej hörni, då har vi kommit hem. Jag har duschat, till och med lagt lite tan remover för att jag vill känna mig fresh. För att nu har jag lansering om 7 minuter. Jag är så nervös. Och så sitter jag här med hemsidan redo som snart kommer gå live. Då kommer liksom hemsidans layout slå om till ja, men så att det bruna sättet är i fokus. Och alltså det blev så snyggt. Vi gjorde liksom en video. Jag filmade ju lite från plåtningen, men jag tror aldrig jag förklarade riktigt vad idén var. Men vi kommer i alla fall ha en video som liksom header på hemsidan, där hon, modellen Ella som vi använde oss av, som var så grym. Där hon går på ena sidan av videon så bär hon sättet lite mer casual, bara med sneakers och typ stängd skjorta. Och sen på andra sidan av videon så har vi stylat sättet lite mer festligt. Att hon har skjortan öppen med bralett och klackar. Ni kommer få se klockan 18 när hemsidan går live. Men jag är så taggad. 5 minuter kvar. Och jag har min telefon redo så att jag kan svara på era DMs om det skulle uppstå några frågor eller några problem. Och sen så ska vi givetvis... Nej, det har jag inte släppt än. Det är 4 minuter kvar. Och sen ska vi givetvis också fira efteråt. Jag har bokat bord på ett ställe som heter Mansell som vi aldrig har testat. Men det ska vara sjukt nice tydligen. Men det var så udda för att jag fick ett... Alltså jag fick meddelanden av Mansell på WhatsApp idag. Där typ står massa om dresscode och typ att man inte får filma, att man inte får fota. Man bara, men jag är liksom influencer, hur ska jag lösa det här? Så att jag vet nu som jag kommer kunna vlogga det. Kolla, så här fick jag. Create memories, no pictures, no videos. Och sen bara dress code. Smart, elegant, no t-shirts, no shorts, no flip-flops. Vi får se hur det blir med det. Det kommer firas i alla fall, tror mig. Oh my god, det är redan så många på site. Det är 2 minuter kvar. Okej, jag ska lägga ut en story. Okej, oh my god, vi är live. Nej men snälla, kolla på det här. Alltså hur snyggt. Alltså det är så fucking bra. Oh my god. Okej hörni, några timmar senare. Klockan är 20:21. Vi har tagit oss för att ta en liten fördrink innan middagen på Mansell. För att fira den här succélanseringen. Alltså ni sålde alltså slut på skjortan. Alltså helt sinnessjukt. Tack för allt. Nu ska vi bara trivas, ha en trevlig kväll, bli fulla. Så vi börjar med en GT här i baren. Don't you know you're the one? Someday I'll come out.
Ha det bra.